Se, jag står vid din dörr och jag klappar på. Yo te cubrí con mi mano. Så var det som att jag förstod hela budskapet med Bibeln. Och som ger dig hopp för hela evigheten. Fantastiska förlåtelser som finns genom Jesus Kristus. Han som är Herre över själva döden, just för att han gick igenom den. Vi hade ett enda syfte med det vi gjorde. Det var att tjäna Gud och vinna människor för Jesus. Och det var det vi gjorde. Vi måste göra vad vi kan. Har du något annat sätt, gör det, men gör någonting!